sant. Jag är faktiskt jätteexalterad. Faktiskt, jag är jätteexalterad på att filma den här videon. Jag sitter faktiskt på en parkering. Och McDonald's är där. Och jag, som ni nu fattar, jag ska testa lite mer McDonald's mat. Jag har gjort en sån video innan med Mats. Och idag, I'm back. Jag har faktiskt bara två saker jag ska testa. Men ifall ni gillar det så ska jag göra fler videos när jag gör det här såklart. Så det är okej, det jag ska testa idag, det är en McFeast. Den kostar 50 kronor, rena rånet. Och Hot Wings som kostar 19 kronor. Jag vet inte om jag har smakat på Hot Wings. Jag tror inte det. Men jävlar vad stor, alltså den. Alltså detta är faktiskt första gången jag köper en så här riktig hamburgare. Jag har bara köpt en typ, vad ska man säga, man heter det, naturell hamburgare innan från McDonald's. Så det är lite kul. Oj, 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 vad stor. Hjälp, hur ska jag kunna äta det här? Hjälp, det är typ ost på. Det är tomat, hjälp. Jag har typ aldrig ätit tomat. En gång. Alltså så här rå, vad man ska säga. Som ni märker, jag är ingen sån här, jag har inte ätit så mycket mat. Olika maträtter. Jag är lite kräsen kanske. Jag vet inte riktigt vad det är på den här. Det är sås också, vad läskigt det är. Jag har aldrig ätit hamburgardressing. Fun fact. Frågan är vad jag har ätit. Men okej, okay, jag har också lite. Våra. Okej, okay, jag är lite nervös faktiskt. Jag kommer tappa massa ju. Hjälp, det, alltså jag är så rädd. Det är typ potatis, nej. Det är tomat och ost och dressing. Och mamma mia, det här blir första gången för mig. Okej, vart ska man hugga in? Det är lök också, mamma mia. Eller är det lök? Jag vet inte, okej. Okay. Let's do this. Okay. Luktar gott. Jag missade precis tomaten. Där hade jag tur. Där löken. Usch, jag gillar inte lök, jag tar bort den. Fy. Lök, jag missade tomaten igen. Okej, okay, tomaten, here we go. Alltså det är ju otroligt, otroligt rörigt att äta sånt här. Oj, alltså. Förlåt mamma för din nya bit. Ja, nej, löken gillade jag inte. Alla vet jag tar faktiskt bort tomaten en gång. Kolla på det här. Hallå, jag undrar mamma. Mm. Varför säger man alltid att sånt här är så himla onyttigt? Jag tänker, det är ju liksom sallad och sånt. Har du någon servett eller någonting? Jag fattar inte varför säger de att det är så. Nej, jag vet faktiskt inte. För alltså visst, pommes frites är ju friterat, så det är ju förståeligt så här. Jag vet inte om det fortfarande är så onyttigt eller om de har skärpt sig. Det, jag tycker nästan att detta är lite som en kosttallrik eller vad heter det? Någonting. Ja, vad heter det? Kostcirkeln. Ja. Kosttallrik. Den var god, men jag gillar inte löken och vad var det med egentligen? Tomaten var lite obehaglig. Jag ska testa det här med såsen, det är massa lök. Lök is not my thing. Men såsen var faktiskt väldigt god. Sitter jag här och äter en McFeast för första gången, alla bara, oh really. Jag ger faktiskt den här typ 3,5 av 5. Eller kanske 4. Nej men jag kan inte ge 4 av 5 eftersom att jag tog bort tomaten och löken. Men jag kan absolut köpa den här igen. Om jag så vill det. Hallå, nu har vi de här vingarna. Jag ska köpa vingarna. Oj, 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 de här är ju friterade om något, okej. Okay. Okej. Okay. Alltså det är ju så sörligt. Jag får panik. Jag brukar inte gilla skinnet. Åh, det var en sena. Jag tycker de här är lite obehagliga att äta. Jag brukar liksom sitta och typ småplocka på de här. För att allt är inte jättegott så att säga. Nej men de här är goda. Bara till lite senor och sånt. Ja, nej, jag är nog klar med den här biten tror jag. Här var en annan bit. Ja, den var. Jo, det ser som att det är nöt. Kanske i benet. Den här biten var godare. Den var mer så här avlång. Den är godare när den är avlång.
Okej. Okay. Very konstigt. Men jag gillar dem här. De var faktiskt goda. Vad jag blev... Att du inte verkade så förtjust i kycklingen i början. Nej. Jag var lite osäker. Den såg lite läskig ut. Som att de skulle attackera mig. Nej, men det var faktiskt kul. Jag tycker det är lite roligt att testa mat. Hallå, någonting som jag vill testa. Det är Max. För de har typ så här som en låda. Så det är typ så här pommes frites och så är det någon sås på. De har jag sett folk äta. Så? Som är mukbang. Så det ser så gott ut. Så det vill jag testa. Har de vegetarisk mat på McDonalds? Mm. Okej. Okay. Det vill jag testa också. Om vegansk hamburgare finns det. Det är typ bönburgare eller någonting. Mm-hmm. Det kommer inte jag gilla dock, tror jag. Det är så kräsen. Ja, kanske jag gör. Testa. Ja, det kanske jag gör. Men det var faktiskt jätteroligt att filma den här videon och smaka. Jag ska äta upp det här nu för jag är hungrig. Jag har inte ätit någonting. Okej, nu har jag ätit det, men alltså ni fattar grejen. Så ni kan jättegärna ta och gilla den här videon ifall ni vill att jag ska göra fler sådana här. Och ni kan ju kommentera under videon ifall det är någon speciell sak som ni vill att jag ska testa. Men jag hoppas att ni tyckte det var roligt att kolla på den här videon. Så hörs vi. Hejdå!